På den högra sidan, från oceanernas föreskoriska djur och ett av de mest fruktade rulldjuren någonsin. Här är Charlie Parker som kör Megalodon! Vilka hejar på Earth
Shaker, how many of you speak to? Oh, we've got two on the middle of the arena. How many of you speak to? Thank you.
avgörande att vi lämnar de här poängen, för om ni vet att Kavlen ska vinna, så se till att rösta. Och vi ska ta och se hur ställningen ser ut här uppe på poängtavlan. Vi har alltså El Toro Loco på tredje plats. Vi har Scooby-Doo på andra plats. Och vi har vår kära Peter Nyman och Earthshaker på första plats. Nu har vi kommit fram till den andra tävlingen, nämligen The Skills Challenge. Det är ganska enkelt. Man får göra tricks på två hjul. Det kan vara två hjul på sidan, det kan vara två framhjul, det kan vara två bakhjul. Sen är det upp till er som Maja har tjatat på här. Det är ni som ska bedöma vilken av dessa monster tracks som gör det bästa tricket helt enkelt. Man kan också, man får två försök, men är det så att man väljer att göra en donut, då snurrar man bara runt helt galet. Då får man en chans, så ni vet om det. Men det är fortfarande ni som kommer att bedöma detta. Då undrar jag, Friends Arena, är ni redo för Skills Challenge? Killar,
Vad heter ni för någonting? Vänta, jag gör så här. Jag smiter för väg. Kan bli så här. Vi har en kamera så att vi inte missar det. Så, vad heter du, Ulma? En gång till. Välkommen, Ulma heter? Då undrar jag killar, tyckte ni det här var häftigt när de stod på framhjulen sådär? När Monster Trucken stod på framhjulen, det var ganska coolt. Kom och rösta. Det är väldigt enkelt. Okej, nu fortsätter vi. Thank you.
Bejdegger nådde inte riktigt ända fram, 4,885, en fjärde placering så här.
Okej, alla fansen, glöm inte att ge era poäng. Gå nu in på jackson.com och ge era poäng. Och det har alltså blivit en första plats för FNK och Peter Nyman, 6,8 i 2. Och det är klart att det blir lite extra show när man är utmanad på det sättet som Peter. Jag tror att han är också på väg ut och vi ska ge han en riktigt stor applåd när han kommer ut härifrån också. Hallå, det är så jag med Mirena Kosar och Mansour Maja Nation. Right, what happened with Mansour Maja? So, something was wrong with my transmission there for the jump, but I thought I had a pretty decent two-wheel skill for my first hit, so that was a little disappointing on the score, but that's all right. Everybody's out there, you know, trying their best and having a lot of fun. Okay, and will it be ready for freestyle? I am definitely ready for freestyle. Are you guys ready? Thank you very much, Miranda. I wish you the best. I'm going from Cajun country, from Lafayette.
Vi säger stort grattis till Rick Winger Maxstein! You know, the dirt crew just screwed me. They went out there and messed up the other ramp that I planned on using because five trucks have already hit this. So when I tried my first hit, there was no pop. So you know what? We had to improvise. So we walked in right over that step up for you amazing Monster Jam fans. You guys are awesome. Let's make some noise one more time. Men ge en stor, stor applåd. Det här var ju helt otroligt. För Blake Ranger och Max D. Woo! I slutställningen så här långt, alltså vi har en ledare och det är vår alldeles egna Earth Shaker som leder på 15 poäng. Max D, 10, på en delad andra plats då med Megalodon. Thank you.
Wrestling with the Legacy Boys. Before our guests. Jajamän! Gerard LaRue tar upp ledningen och med 8,3
269. Vi har en ny ledare. Stort grattis. Förare nummer 3, Sebastian Westberg. Han kommer från Åmål i Finland. Jag älskar att åka Finlandsbåt och lyssna gärna på Markolio. Han kör 450 liter grön Kawasaki. Sebastian, Sverige mot Finland.
Racing och runda 1. Väldigt enkel, det är en utslagsturnering, en stege. Vi har den på jumbotronen, så ser vi vilka som har lottats till den första omgången att möta varandra. Ungefär som fotbolls-VM, ni vet. Man går vidare. Till den första omgången att möta varandra. Ungefär som fotbolls-VM, ni vet. Man går vidare.